Hejsan! Idag tänkte jag visa er ett litet album med papper från Graphic 45. Och papperna heter Raining Cats and Dogs. Storleksmässigt är det 5 inch brett och 6¾ högt centimeter är det. 13 centimeter och 17 centimeter högt. Det är stackade däck med 4 sidor. Och ryggen är 2,5 har jag för mig, ja. 2,5 inch och i centimeter är den 6,5 ungefär. Vi kan ju titta på ryggen när vi ändå har den uppe här. Där har jag klippt ut såna här småbilder, typ frimärke som är på ett av papperna. Och så har jag satt det på svart kardstock och mönsterpapper. Och så sticker det upp lite. Ett av papperna innehåller ju såna här bilder. Och då tog jag ett och satte på baksidan. Och sen så ett liten bit mönsterpapper och svart kardstock bakom. Och framsidan. Det är också en av de här bilderna. Det är från det arket. Mönsterpapper, kardstock. Och sen plockade jag upp de här färgerna i de här tre banden som är på sidan. Och så satte jag 3,5 pärlor. Och här är 4 sidor. På varje front på flippen, om man säger så, har jag ett av de här färdiga korten. Och hålla dem stängda så har jag satt sådana här pappersklämmor som jag har klätt med lite mönsterpapper. Och så har jag satt dem så att de inte är på samma ställe på sidorna. Också som en dekoration, fast det har en praktisk betydelse också. Så vi kan ju öppna upp. Nu har jag satt in lite foto, bara för att ni ska se hur papperna kan se ut med foto i. Och här har vi det Sigge som är liten. Och detta är kortet som följer med de här kuverten. För det är nämligen gjort av kuvert. Och sen på baksidan på varje sida så är det en ficka. Och det är det som räddar mig många gånger eftersom mina kort är var liggande. Och här har vi en liten plutt. Där var han inte gammal. Och sen bara lite bilder över från mönsterpapperna. Så här kan man ju sätta små foton om man vill. Där har vi den. Här har jag inte satt några bilder än. Men ser så det pappret ut. Och så ser det ut när man ser det utav foton. Här är en ficka. Här satt jag ett av de här papperna med bilder på. Här har jag faktiskt ett sånt här litet magband. Så om man vill kan man stoppa någonting bakom det, den bilden där. Där har den pappersklämman. Och så öppnar man. Och så flyter det på så. Och här har vi då den fickan. En fin bild, mycket rött. Så därför sätter jag det röda pappret där. Så ser den ut. Och sen har vi sista. Och där har jag en ficka till. Och där är 3 andra pojkar. Och så ser den ut. Där plockade jag upp det svarta i texten och så. Och sen de färgerna lite överallt på den sidan. Och där har vi baksidan. Ett väldigt roligt album att göra faktiskt. Så då börjar vi väl. Chipboarden ska vara
5 inch gånger 6 och 3 fjärdedelar. Och man behöver 2 stycken. Sen behöver man en ryggbit som är 2,5 gånger 6 och 3 fjärdedelar. För att montera ihop själva albumet så behöver vi chipboarden naturligtvis. Och så behöver vi 2 bitar cardstock som är 5 gånger 6 och 3 fjärdedelar. 2 bitar. Och sen behöver vi en distansmall. Och här har jag 3 chipboard som jag har klistrat ihop. Samma chipboard som jag använder till albumet. Då behöver vi en av bitarna som är 5 gånger 6 och 3 fjärdedelar. Och nu lägger vi den med avdan uppåt, baksidan. Och sen har vi vår ryggbit och den ska vi placera mitt på här. Om man nu vill ha den mitt på och är lite osäker så kan man lägga sin linjal. Den var ju 5. Men Tim Pauls har ju en sån här nolla mitt på. Så man ser så att det blir likadant som på den sidan. Och det är det nollan där. Och sen när man sätter dit igen så kan man ju också titta på linjalen. Och nu tar jag lite av boklimmet som Skaparlusten har. Som jag tycker är jättebra. Och sen sätter vi ner den. Mitt på. Eller så nära mitt på i alla fall. Och så trycker vi till. Man kan ta bort limmet här. Så det inte blir några sådana skarpa kanter. Har man en sån här roller kan man använda den. Pressa ner med. Har man inte det kan man använda något kort eller något sånt där. Så. Sen tar man sin distansmall. Och så vänder jag på den så jag kan se det lättare här. Och så ritar jag ett streck. En penna av något slag så att jag kan se. Så. Och jag gör likadant på den sidan. Så där. Och nu ska vi limma ner dem. Fram och bak. Och då har vi linjen att följa. Jag sätter lim här och på den sidan. Jag gör en sida i taget. Och sen sätter jag ner den. Och så sätter jag den så att jag inte ser strecket. Så. Och så gör jag likadant här. Jag ser för det rakt här uppe också. Och sen så hittar jag strecket. Och sen tar vi ner den sen.
man är osäker så kan man ju sätta dit den här efteråt och kolla så att det blir jämnt. Sen har vi den andra biten som var lika stor, 5 gånger 6 och 3 fjärdedelar. Och den ska vi klistra här på insidan. Och då kan man ju följa utsidan där den karlstocken är. Och vill man så kan man ju sätta märke där någonting. Och där någonting. Så. Och nu sätter vi lim på denna. Så sätter jag lite här också så att det blir några bubblor. Luftbubblor. Så sätter jag ner den. Kant i kant där uppe och där nere. Kommer ungefär rätt. Och så tar jag med roller. Man tar sin vigpinne så känner man med fingret först var skiljet är. Så bara tar vi ner det lite nätt. Kan göra mer sen när det har torkat. Bara så man känner lite grann så där. Och jag låter bara den här glida. Inget hårt alls. Och sen plockar vi fram We Are Memory Keepers Corner Champer. Och det är en fjärdedel. Jag ska använda. Det finns ju andra punschar och sånt som stansar runda hör. Men denna tången tar även i chipboard. Så jag öppnar upp vingarna. Ser så jag har en fjärdedel. För det är det jag har valt. Och sen stoppar jag chipboarden där. Så. Då kan vi lägga undan den så länge så börjar vi på insidorna. Vi behöver ha 4 kuvert. Och vi behöver ha 4 kort som tillhör kuverten. Och det vi ska göra nu det gör vi på alla 4 kuverten. Vi tar lite lim och så stänger vi till kuvertet. Jag tar lite så och så tar jag lite här. Och är noga så att jag inte limmar insidan. Och så stänger vi till. Sen plockar vi fram skärmaskinen. Och nu ska vi skära kuvertet så att det blir i rätt storlek. Då tar jag det, lägger det med kortsidan uppåt och så lägger jag det på 4,5. Det är alltså inte mycket man ska skära bort. Utan det är så där. Och nu har vi öppnat kuvertet. Om det är någonting nu som inte sitter fast ordentligt här uppe så passar man på att limma till det. Där har vi öppningen. Och vi vänder den så. Öppningen är där. Här. Ska jag rita ett streck. Och det ska vara på 3 åttondelar. Jag plockar fram Tim Holtz linjal. Ni ser där är såna här streckade eller prickade linjer. Det är åttondelar.
Och 3/8 är strecket efter en fjärdedel. Så jag lägger den där. Ni ser, jag har lagt den prickade linjen som följer kuvertets utsida. Och så tar jag min penna. Så drar jag ett streck där. Och då är det 3/8. Och så gör man på alla 4. Sen plockar vi fram de här korten. Viker dem på mitten. Och det är alltså 4 kort vi har. Plockar fram vår cornerchamper igen. Men denna gången ska vi använda 1/2 inch. Och vi ska göra runda hörn på alla 4 hörnen. Titta efter, så är det 1/2 inch. Och det är det. Stoppar in det. Och så. Och så gör jag det där. Och så gör jag likadant på den vikta kanten. Detta gör att det ser lite nättare ut. Och så gör man på alla 4. Och nu ska vi göra bindningen. Och det är stacked deck med lite annorlunda twist. Vi har 2 bitar som är 3,5 × 6 3/8. 4,5 × 6 3/8. Och vi ska göra likadant på båda bitarna. Om vi börjar med den lilla, den som var 3,5. Så lägger vi 3,5 uppåt. Och så bigar vi 1,5 inch. 1,5. Jag tycker om att dra små nätta tag. Några stycken. Och sen så svänger vi den. Eller roterar. Så vi kommer åt den andra sidan. Och så tar vi 1,5 inch. Där också. Och det betyder att man har fått ett litet mellanrum där. Och då har vi den biten som är 4,5 × 6 3/8. Och vi gör likadant på den. 1,5. Roterar. Och så tar vi den på 1,5 där. Så, där är ett större mellanrum där. Och så ser den andra biten ut. Man kan redan nu vika dem om man vill. Och nu plockar vi fram vår punkt. Och jag har valt att använda en som heter 4-petal eyelet. Det man ska tänka på är att den får inte vara för djup. Det finns ju väldigt djupa sådana här kantstanser. Nu stoppar jag in en lång sida i stansen. Jag lägger ungefär så här mitt på. Sen flyttar vi till vi ser så att det blir rätt. Mönstret är ju här på var sida som följer det. Så behöver vi ha en liten bit till. Så. Och så gör vi likadant på andra sidan. Så gör vi det på likadant på
alla långsidorna. Så på den, här och här. Har vi våra två bitar och nu ska vi limma ihop dem. Sätter vi lim här och sen ska den placeras mitt på den stora biten och där hittar man mitt på om man fäller ut de här vingarna, för då kommer de precis i stanskanten på den undre. Nu plockar vi fram vårt album. Nu är det torrt så då kan vi böja det lite till. Sen till slut så kan man få hippa det snyggt och prydligt. Ju mer man använder det desto lättare kommer det att bli. Tar vi linjalen igen och nu ska vi hitta mitten på själva ryggen. Vi ser där i nollan och så ska det se likadant ut här. Vi ser här, där är tjocka streck. Här är sådär någonting. Och nu ska vi sätta lim på den stora biten och sen ska den ner. En bit från ovankanten och underkanten. Och så mitt på ryggen. Sätter vi lim här. Nu tittar jag här nere och där uppe. Och försöker hålla rätt på mitten. Ser någonting. Jag fäller upp det så det ser bra ut här. Det ser lika mycket ut ungefär. Nu plattar vi ner den. De papperna jag tänker använda till detta albumet jag gör nu är från Reprint och heter Autumn Time Collection. Och det är att jag har valt just det är precis som på Graphic 45, så är de här bilderna 6 stycken på ett ark. Och det är de jag kommer att använda till taggarna och fram- och baksida. Så de skär man så att man får 6 stycken. När man har skurit till de här 6 bilderna så är det dags att bestämma vilket papper man vill ha på insidan av sitt album. Och jag väljer detta här för jag tycker det är snyggt med det beige, bruna och det här lite turkosa. Det behöver nämligen vara lite större. Lite längre än vad det är på kuverten. Det ska vara i den storleken. 4¾ gånger 6,5. Höjden på mönsterpappret är 6 inch. Man behöver 8 stycken som är 4¼, alltså 6 inch. Nu är det dags att sätta band som vi ska ha till stängningen. Jag har 2 bitar band som är ungefär 12 inch, 30 cm. Vi
vi ska hitta mitten. Vi använder linjalen igen, nollan, så ska det se likadant ut här, så man behöver inte kunna det här med inch. Se 3, 3 och så räknar jag de små strecken. Och sen sätter jag ett litet märke där. Så tar jag en bit tejp. Sådär någonting. Och sen sätter vi ner den. Och här kan man då sätta tejpen mitt över det första. Och sen tar man den andra biten och sen sätter man den där. Så kommer någorlunda mitt för varandra. Så. Då har vi det ordnat. Nu är det framsidan på albumet. Och där har jag valt att ha den här bilden. Men om jag lägger den där så ser ni att den räcker inte alls. Den är alldeles för liten. Titta hur jag gjorde här. Ni ser här satte jag lite mönsterpapper. Och lite kardstock under. Så det är det vi gör. Då väljer man vad man vill ha för mönsterpapper under. Det kommer bara till synas lite. Och på denna klippte jag faktiskt till remsor. Ni ser där är skarv där nere. Jag börjar med en bit kardstock som är 4,5 x 6,5. Och så rundar jag hörnen en fjärdedel. Och då blir det där. Sätter fast det med ett gem sådär. Och jag tycker fortfarande att det är för mycket svart runt om. Och det var rätt mycket kvar av det pappret, för det har jag inte använt så mycket inuti. Man kan ha det så om man vill, men jag tyckte det var rätt snyggt med texten. Vi sätter det så. Och sen sätter jag den ovanför. Så syns bara texten. Men nu räckte det ju inte ena ner. Då har jag en bit, en remsa. Som jag tänkte att jag kan limma ner. Så någonting. Och det är ingen som ser att det är en liten skarv där. Så det kommer jag till att göra. Så då har jag satt på mönsterpappret fram och bak. Men inga band och inga dekorationer. Bandet till knytarna är på plats. Och de flesta sidorna är faktiskt också på plats. Jag använder ju de här korten till framsidan och jag ska till dem 3 7/8 x 5 5/8 och så rundade jag hörnen med en halv inch. Och här är mönsterpappret på så kallad hela sidan, 4 1/4 x 6. Baksidan är 3,5 x 6. Och så tänkte jag visa er hur man sätter in dem i stärkt däck. Här ska man sätta lim. Och så sätter man liten där och lite där. Och så sätter man in det in till och viker ner. Så
Så vi börjar med att sätta lim. Ses. Ni ser mig. Så. Och sen sätter vi. Sådär någonting. Sen sätter jag kuvertet tätt in till. Och viker ner. Och så trycker man till lite. Man kan ha en liten våtservett i närheten om där börjar komma ut lite lim. Och sen så kan man sätta lite klämmor. Så att det torkar. Så. Sen ser ni att jag har satt på fickan. Jag har satt mönsterpapper. Man har ju lite bitar över som man kan klippa till. Och så klistrar jag ner den så. Så. Och så sätter vi in den där. Nu har jag satt på band, naturfärgat grönt och ett rött, för jag tycker det passar bra ihop med papperna. Sen satte jag 3 stycken halvpärlor där. Och på ryggen gjorde jag något liknande som jag gjorde på Graphic 45. Men här var ju inte sådana här små bitar att klippa ut, men jag hittade så jag fick lite text på smårutorna. Sen satte jag det på kardstock och på mönsterpapper. Sen satte jag det också på såna här kuddar. Och så ser det ut bak. Albumet färdigt. Tack för mig.